Marie Birde. 1996 så har ungefär var 20:e svensk internet i hemmet. Och var fjärde svensk har en dator i hemmet. Och då väljer du och några kompisar till dig att starta en webbtidning. Varför gjorde ni det? Ja, man kan ju verkligen undra hur vi tänkte överhuvudtaget. Men jag tror att bara att internet uppstod som en möjlighet för oss att skapa den vision som vi hade tänkt på. Vi ville göra en papperstidning som skulle vara annorlunda allt annat. Men vi hade inga pengar. Och vi hade ingen som kunde backa upp oss. Och så var det bara så här, men på internet där är allt gratis och allt är möjligt. Så varför inte? Det var väl det liksom. Jag tror inte att några av oss visste ju inte vad internet var eller hade varit ute och surfat överhuvudtaget innan vi gjorde det. Men det fanns där. Nej, men du var ju inte så gammal då heller. Nej, 76. Exakt. Vi försökte ta reda på hur gammal jag var. Men jag var väl 20-21. Mm. Så vilken erfarenhet hade du av att använda internet då? Nej, men jag hade ingen. Jag tror att vi hade inte internet hemma. Jag hade typ jag är inte uppvuxen med en dator hemma ens. Och jag var ju en av dem som inte hade dator helt enkelt. Så jag hade ingen erfarenhet. Jag hade sett dem på jobbet och så hade jag väl upptäckt liksom hur stora skärmar det var och vi spelade dataspel på dem. Men det var inte det där verktyget eller den där fantastiska scenen som det har blivit. Så hur kunde man sälja in den här idén till dig då? Om du inte visste vad det var. Vad var det som liksom fick er att ändå göra det? Vi kunde ju göra någonting som blev verkligt. Det var ju inte så svårt. Dessutom Britta som var AD och också en av de drivande bakom Darling. Hon hade ju jobbat med internet och var en av de första webbformgivarna. Mm. Och hon kan vara extremt övertygande. Så att det var ju, hon tyckte det var en bra idé. Mm. Vi andra hakade på för att det var en scen. Minns du hur pitchen lät? Liksom? Nu skippar vi papperstidning här och går direkt liksom, till den stora massan. Ja, jag tror det var typ det enda hon behövde säga. Vi når ut, det är gratis, vi kör. Ja. Ja. Och vi hade ingenting att förlora, vi var ett gäng som ville ut och göra våran sak. Alltså det var, varför inte? Vi kan testa. Men så att, som du nämnde, det är ju tidningen Darling och... Ja. Och den har ju som, den är väl nog känd som den, det är ju inte säkert att det kanske var den allra första webbtidningen, men det blev absolut den allra första och största webbtidningen. Så det liksom blev ju lite av ett fenomen. Hur tror du att det liksom kom sig att det var just ni som gjorde det? Vad var det som var det speciella? Det berodde nog på en hel rad lyckliga omständigheter helt enkelt. Vi var ett gäng olika drivna människor som kom från massa olika håll. Vi hade jätteolika värderingar, men vi hade en gemensam sak och det var att vi ville förändra tidningssamhället. Vi ville förändra bilden av hur man kan vara som ung tjej på ett sätt liksom. Och vi ville göra en egen tidning. Och ja, men så var det att internet fanns, alltså det var det. Det var en rad lyckliga omständigheter. Internet uppstod. Det började bubbla om det. Alla möjligheter fanns. Vi hade ett IT-företag som kunde ge oss serverplats. Så att, ja, alla var snälla. Ja, för det ska man ju komma ihåg att vid den här tiden så läste ju alla såklart papperstidningar. Mm. Och det var inte liksom som idag när det fanns en mängd olika tidningar eller hela internets liksom, hela, ja, palett av magasin, utan det fanns ju tidningshyllan. Och vad fanns i tidningshyllan? I tidningshyllorna för oss så fanns det tidningar som hette Frida, Veckorevyn, L. Ja, men den typen av så här klassiska tjejtidningar egentligen. Som inte var vad vi såg oss själva i. Vi kunde liksom inte hitta vår identitet i de tidningarna. Utan vi ville inte sminka oss och vi ville inte läsa om så här snygga killar eller hur vi skulle bli ihop med dem. Utan vi var intresserade av hur saker fungerade. Vi ville veta hur ett kärnkraftverk fungerade, för att det är spännande och ingen har varit där. Och vi ville veta vilka olika typer av molnkonspirationer som finns, för att det är spännande, för att man vet inte.
Så att hela vår idé var ju så här, allt som vi är intresserade av måste finnas i en tidning. För att det måste ju finnas fler som är intresserade av saker. För det du beskriver nu låter ju som ett fanzine som ja, men då det fanns vid den tiden. Ja. Exakt. Och Darling var ju ett fanzine som blev stort. Och det finns ju flera exempel på det, utomlands i alla fall. Tidningar som har börjat som ett fanzine och blivit stora. För om man tittar på den här tidningshyllan, vilken makt hade de här tidningarna skulle säga under din uppväxt? Och enorm makt, det var ju det som fanns. Det var ju det som folk läste, som folk modellerade sig själv efter. Vi hade ju enorma läsarsiffror. Så att de gjorde sitt. Ja, men läste du själv de tidningarna? Alltså, jag gillade ju inte den typen av tidningar. Jag bodde på biblioteket och läste jättemycket böcker. Och sen så kunde jag läsa musiktidningar. Okej, och så fanns det en tidning som hette Slits som handlade om musik på den tiden. Sen blev det en annan typ av tidning. Så de läste jag lite grann, men jag kunde liksom inte hitta något kul i de där tidningarna som var riktade till mig. Vilket också var det som var så frustrerande. Sen så fanns det ju andra tider när jag kom till Stockholm, för jag bodde i en liten stad. Så märkte jag att det fanns ju andra typer av tidningar som Nöjesguiden, där det beskrev ett kulturliv och gjorde långa, roliga intervjuer. Och då fick man ju upp ögonen för hur det kunde vara på ett annat sätt. Och så av en lycklig slump så hamnar ni då. Vilka är ni som startar den här tidningen? Ja, det är jag. Det är Britta Silg som är AD som jag träffade när jag gjorde praktik på Nöjesguiden, och då var hon AD i Nöjesguiden Norge. Och så är en tjej som heter Stina som har blivit utrikeskorre nu. Det är... Gud, jag kommer inte ihåg vad alla heter. Gud, vad pinsamt. Det var en tjej som jobbade på Frida, som jag inte minns vad hon heter, som var jättegullig. Men ni var alla journalister? Ja, men exakt. Vi var, eller var begynn. Jag tror inte att vi var färdiga. Vi ville vara journalister. Mm. Eller vi ville någonting annat. Sen så träffade vi ju, eftersom Britta fanns på det här IT-företaget som heter Spray, så dök det upp massa folk därifrån också. Tommy Jönsson och Jonas Troedsson bland annat, som utgjorde en del av kärnan i Darling också. Så hur såg processen ut då? Ni träffas, ni vet att ni vill göra en tidning. Liksom, det är alltid kul att starta projekt, det tycker ju de flesta. Och i det här fallet så kunde ni liksom, jag gissar, dra igång ganska snabbt. Eller hur? Ja, exakt. Vi hade ju pratat om det här projektet ganska länge och då gjort en tidningsdummy, som det heter, en låtsastidning. Jag tror att Britta hade gjort det redan när hon gick på Beckmans, en designskola, liksom, som projekt. Liksom. Och sen så hade vi massa idéer som vi fyllde den här dammen med. Och då hade vi pratat om hur ska vi göra, hur ska vi få ut den, det är så dyrt att gå med i de här distributionsnäten som ger ut, som ser till att tidningar finns överallt. Och det kostar jättemycket att trycka och hit och dit. Liksom. Men så fort Britta sa, men vi gör det på nätet, så gick det nog på från en vecka till en annan, kan jag tänka mig. För alla idéer fanns ju. Och det bubblade oss. Vi ville ju verkligen bara göra det här. Så att, om man tittar då vid den här tiden, det finns ju inga andra riktiga magasin på nätet i Sverige. Nej, det fanns ju ingenting på nätet. Så hur vet man hur ett magasin på nätet ser ut? Ja, gud, vilken bra fråga. Det visste vi ju inte heller. Utan vi gjorde ju en extremt analog tidning på nätet. Vi gjorde den som den skulle ha sett ut på papper och med jättelånga texter. Ingenting var anpassat. Och den fick ligga där också i en månad utan att vi rörde den så himla mycket. Vi hade väl någon del som var lite mer, som använde tekniken liksom, som man kan använda på internet. Där man kan uppdatera lite oftare och sådär. Men vi var ju helt... Vi var ganska obrydda. Så om man inte har läst Darling, liksom, man kanske född lite för sent. Hur kunde ett nummer se ut? Om du ska så här, visualisera det. Vi arbetade ofta ut efter ett tema. Som kunde vara månen. Eller pixlar. Eller... djur, alltså vad som helst.
Och sen så var vi så här, ah, gud vad är spännande med pixlar. Man kan göra konst av det. Okej, då gör vi hela numret som ett pixelnummer. Och så berättade vi om vad pixlar är, typ. Eller det kunde vara, det var mycket krönikor som var personliga. Och som sagt, kärnkraftverksartikeln är för evigt inetsad i min hjärna. Jag tycker det är spännande att berätta liksom, typiska nummer. Och sen som reaktionen i DN när tidningen kom, som var omedelbar reaktion. Alltså, eftersom det var en ny tidning och den ansågs vara en feministisk tidning också. Mm. Hur reagerade ni på det? Exakt, vi visste inte riktigt att vi var där. Vi visste ju inte riktigt att vi var feminister. För att det vi ville göra, det var ju bara att förändra tilltalet till sådana som var som oss, som var intresserade av musik och som var intresserade av kunskap och som ville lära sig saker, som var nyfikna och som sökte vår flock på något sätt. Så vi bara sa, va? Okej, feminism, vad är det för någonting? Ja, men det kanske vi är. Vi får väl läsa på. Och så började vi så här skumma Nina Björks Under det rosa täcket, boken. Vi började läsa Bang och så kollade vad de där grupp 8 människorna, vilka de var typ. Vi visste inte. Men vi var ju det kanske, för att vi ville ju förändra bilden av vad tjejer är och kan och vill. Men egentligen, som du beskrivit tidningen, så var det att ni ville ju bara skriva om saker som var kul. Ni var intresserade av. Ja. Och hade ett gäng killar gjort det, så hade ju ingen sagt att det liksom var en... Absolut. Något speciellt med den tidningen, mer att det var kanske roligt innehåll. Ja, nej, så är det. Ja, men med den tiden så räckte det uppenbarligen. Ja. För att vara en feministisk tidning. Liksom. Ja, det var verkligen inget uttänkt. Sen så var ju fler, några av oss blev ju sen mer politiskt aktiva och mer feministiska än andra. Och så. Så att den där feministiska tanken som lite någon... inte pådyvlade oss, för det fanns ju inneboende liksom, men den växte ju och blev starkare, och sen så blev ju tidningen mer åt det hållet, att vi var så här, ah, men gud, allting är ju ganska orättvist, det här måste vi belysa liksom, så att med tiden så blev det ännu mer. Men så här, hur märkte ni av att ni var pionjärer så att säga, genom att liksom ha gjort en webbtidning i en tid när ingen annan har gjort liksom, webbtidningar? Hur märks det liksom? Jag tror inte att vi märkte det eller förstod det överhuvudtaget, utan vi förstod väl att internet var häftigt. Men jag tror att vi var så uppslukade liksom av varandra och det vi gjorde och alla möjligheter som fanns på internet för oss. Liksom. Mm. Så att vi skulle ha varit, att vi var med och byggde upp det, det slog oss aldrig. Men det här med att ni blir uppmärksammade i DN till exempel direkt? Ja, men då tänkte vi, ja men vad smart grej att vi gjorde det på internet. Alltså, det var ju smart att vara först där. Mm. Men det var inte något som vi reagerade på så noga. Märkte ni av liksom, reaktioner från omvärlden på något sätt? Jag menar, internet är ändå så här interaktivt. Jämfört med en vanlig tidning kanske man får brev. Men här så kan jag tänka mig att ni kunde få annan typ av feedback. Eller liksom... Som är knutet till själva tekniken. Till själva tekniken? Ja, men e-post till exempel. Aha, så det är nog kanske... Vi fick e-post. Och sen så här, ni hade läsarfrågor också. Så där, att man kan uppdatera någonting. Och... Ja, men exakt. Ja, men jag har ju själv jobbat på så här, nättidningar. Och så tyckte att det är en enorm skillnad att vara journalist på nättidning. Jämfört med att jobba på en papperstidning som har deadlines och så. Medan en nättidning som kan ju bara... rulla på i all oändlighet. Liksom. Ja, det här var ju lite en annan tid. Så jag tror att folk var ganska vana att skicka brev också. Ja, vi fick en hel del brev. Vanliga brev, riktiga brev. Men såklart att det blev... Folk hörde av sig och tyckte att vi fick beundra brev. Och vi fick jättemycket frågor till vår fråga Darling Spalt som var interaktiv. Alltså det var inget problem att fylla internet med svar på folks brydda frågor liksom. Vi är fortfarande kvar här 1996. Darling är enbart en webbtidning. Aha. Och internet blir årets julklapp också det här året, ett internetpaket. Ja, grattis världen! Och oss. Men här händer ju någonting. Det uppstår ju webbyråer. Spray, som du säger, liksom har
står för det här serverutrymmet för att Britta jobbar där. Ja. Men sen så får ju de plötsligt för lite hybris. Att, ja, hybris som alla företag vid den, eller IT-företag vid den tiden. Att de ska utmana liksom, de stora mediejättarna och bli liksom, egna mediebolag. Hur påverkades ni av det? Liksom? Nej, det var väl jättebra för oss. De, Spray bestämde sig för att bli en stor mediespelare helt enkelt. Och ville ha ett tidningsimperium. Perfekt. Vi fanns redan på deras server. Vi fick möjlighet att göra papperstidning som vi hade velat från början. Underbart. Jag blev anställd. Britta blev anställd. På, om det var på halv, jag minns inte heller om det var på halvtid eller heltid. Men vi fick sitta där och göra tidning och göra vårt drömprojekt. Det var ju fantastiskt. Och så fylldes lokalerna av andra tidningsmänniskor. Alltså, hur gick det till då? Alltså, hur fick ni frågan? Eller, vad, liksom, hur går det till att när man liksom har startat en webbtidning och så plötsligt är man anställd och gör en papperstidning? Nej, det var nog bara någon som frågade om vi ville. Ja. Nu ska det här företaget göra det här. Vill ni göra en som papperstidning? Det är klart att ni vill. Alltså, det var inget... Ja, det är ingenting som var en process direkt liksom, för någon av oss, tror jag. För att Spray är ju ett sånt där, ett av de här företagen som man kan prata om efteråt. Ja. Att, oj, wow. Tänk vad roligt man kunde ha det på jobbet på den tiden. Och ja, det var ju flera företag som representerade liksom en annan typ av kultur. Eller annat sätt att vara vuxen på, kan man säga. Man behövde inte göra. Jag vet inte om det var så många som var vuxna där från början heller. Utan det var väl kanske det som gjorde att det var ett spännande företag. Alla var väl i 20-årsåldern och hade... Och precis som vi, alltså brinnande visioner och så här omfamnade tekniken och internet. Och var så här, men gud, det här är framtiden. Vi kommer kunna göra allting. Vi kommer liksom spränga alla gränser. Alltså det var ju en fantastisk, så här, bubblig stämning hela tiden. Och folk kom med idéer. Ingenting var, alltså det här, vi kan göra vad som helst. Vi kan få saker att röra på sig på internet. Alltså och så himla coolt. Alltså det var så himla härligt att vara bland alla de här människorna som bara ville åstadkomma nya grejer och som var nyfikna. Ja, men hur såg... Ja, precis, ni kom ju ändå... Jag antar att ni satt en och en och jobbade med webbtidningen. Liksom. Hade ju ingen redaktionslokal. Liksom. Nej, innan vi blev anställda. Nej, då satt vi ju hemma. Jag satt och skrev texter på min dator som jag ändå hade. Och sparade ner det på en diskett och så åkte jag tunnelbana till Brittas jobb och så fick hon min diskett och så uppenbarade sig allt på internet. För jag tänker att hoppa från det här diskettutbytet till att plötsligt vara mitt i det här. Exakt, på e-post. Som ska förändra hela världen och alla är liksom, har stora visioner. Och, ja. Jag menar, hur var det för dig? För du är ju inte tekniker eller liksom internetpionjär på det sättet, liksom det tekniska sättet, utan mer liksom innehållsbiten. Hur var det för dig att komma in i den världen liksom, som journalist? Ja, men ja, det är också en bra fråga. För jag kan inte heller minnas att det var någonting som jag tyckte var speciellt. Alltså det fanns där och så var jag bara så här, okej, en ny grej att lära sig, e-post, mäktigt liksom. Eller okej, ett chattprogram, vad kul. Så alltså det blev bara som ett ytterligare verktyg att ha att göra med. Det var ingenting som heller liksom, som jag har ett minne av att aha, hur funkar det? Alltså det bara fanns där och vi använde det. Någon visade och så var det bara så här, okej, så här gör man, bra. Då gör vi det. Så här. Men det fanns ju också väldigt mycket pengar vid den här tiden. Ja. Reflekterar ni över det att... Nej, inte mer än att liksom, det var väldigt härligt på kontoret och att alla var väldigt fria och det arrangerades hamburgarätartävlingar och ingenting var omöjligt heller på det sättet. Liksom att, är ni sugna på en hamburgarätartävling? Då köper vi in 200 hamburgare från McDonald's. Kör igång! Liksom. Eller, vill ni ha fest? Ja, men då gör vi rullskridskofest. Alla får gratis rullskridskor och vi gör ett bollrum där. Ingenting ska vara... Allt är kul, typ. Jag hörde talas om något popogram också. Pågogrammet. Pågogram. Ja, exakt. Ja, men det var roligt. Vad var det då? Ja, men det var... På Darling så hit så började vi leka med det här att man skulle kunna göra telegram på olika sätt. Man skulle kunna skicka en person typ, till den man ska uppvakta.
Och då kom vi på, vad kul det vore att skicka en punkare som pågar, alltså som dansar på ett speciellt sätt medan, och har en bandspelare med sig. Så vi skickade, då skickade vi ett program till Christian Lok, tror jag, som var en tv-programledare. Om han hade gjort någon bok då eller något, jag minns inte riktigt. Det var ju väldigt roligt. Och då kom en punkare och dansade på honom. Det kom en punkare och dansade på honom. Och gick därifrån. Ja, och vi stod bakom och skrattade och tog bilder. Ja, men sånt kunde vi hitta på. Det var en typisk om... så här, idé. En typisk darling-idé. Mm. Och just från att vi kommer på det till att vi gör det är ju minimalt, liksom, den tiden. För du och Brita sitter ju där då på Spray. Mm. Så hur sitter ni? Vi sitter i ett hörn, inglasade. Mm. Vi kallade det akvariet för att där satt vi i en bur. Och vi sitter vid höga bord och vi sitter med en scanner. Ensamma? Ja, ensamma till att börja med. Sen dök upp någon annan. Mm. En AD till, tror jag. Just. Efter ett tag. För att jag vet att ni fortsatte med webbtidningen. Den dog ju inte ut bara för att ni också gjorde papperstidning. Så hur tänkte ni på det, den här balansen mellan webb och papper? Ja, exakt. När vi fick då möjligheten att göra papperstidning så tänkte vi att ja, men nu måste vi ändå göra det här smart och olika och roligt. För vi har ju också 1000 idéer och allting måste få plats någonstans. Då tänker vi gör en papperstidningen på ett sätt, men vi gör webbtidningen helt unik också. Så, för så tråkigt liksom att man ska kunna att det ska vara samma material överallt. Så då tänkte vi nog att internettidningen ska vara lite mer digital och leka mer med tekniken och papperstidningen får vara lite mer traditionell liksom. För nu sitter ni ju ändå på Spray som är en annan typ av medieägare kan man säga som inte har funnits tidigare. Den är första i sitt slag. Hur är de som ägare? Liksom, har de synpunkter på innehållet i tidningen? Och sådär? I princip inte. Vi var ju helt fria att göra vad vi ville. De var bara glada att vi gjorde en unikt material och fyllde internet och också var en ganska omtalad tidning, tror jag. Det var väl något tillfälle de tyckte att vi gick över gränsen när vi hade doppat en tampong i röd målarfärg och tog en bild av det. För vi tyckte att det var så himla löjligt med reklamfilm som visar tamponger i blått vatten. Vi bara sa, så ser det ju inte ut. Det tyckte någon mellanchef, av manlig, en manlig mellanchef var lite hemskt typ. Men det garvade ju vi åt liksom bakom hans rygg. Sen så var det, opponerade de sig också någon gång när vi skulle sätta en kille på omslaget till papperstidningen. Han fick hamna på omslaget till webbtidningen istället sen, tror jag. Mm. Jag var inne på så här webb, eller Internet Archive heter det, och läste Darling. Mm. Och så hamnade jag även inne på massa andra spraysidor. Så att jag hittade en lista från 99 här med massa olika tidningar som heter, en heter 4 kronor, Bilnytt, Darling, Edge, Föräldranätet, Interaktiv tid, Kritik, Missil, Rival, och sen Sylvester och Sylvia och den fotbollsmagasinet. Alltså det var ju verkligen ett mediehus. Det fanns ju allt. Liksom. Spray fyllde ju hela internet med innehåll. Liksom. Ja, det var väl deras vision också i och för sig. Bar sig de här tidningarna? Nej, absolut inte. Jag tror inte att någon bar sig. Men att vid den här tiden så var det ju också... Alltså, nästan alla IT-företag var besatta av att göra någon typ av portal som de skulle fylla med innehåll. Så där kom ju alla de här tidningarna in. Alltså det var deras sätt att göra en sökmotor eller alltså hitta folk. Eller hitta läsare. Ja, Rival var väl en ganska stor satsning, Bobo Karlssons projekt? Den var fantastiskt stor. Det var ju en nöjestidning. Mm. Och jag minns när de lanserade så var det storbildstavlor i tunnelbanan. Att nu kommer den här häftiga nya tidningen som... som inte var så himla annorlunda egentligen, men det fanns obegränsade möjligheter som sagt. Jag tänker att när ni startade webbtidning så blev ni också, en följd av det här är ju att ni också var bland de första uppleva att starta ett webbcommunity. Ja. Eller liksom hitta personer genom internet
som är liksom ett nytt fenomen då, som jag tror väldigt många liksom, i min generation känner igen sig i, att man kunde plötsligt hitta folk som tyckte som man själv gjorde. Om man hade nischat intresse så kunde man hitta fler som inte bara fanns i skolan eller liksom i sin omgivning. Ja, men exakt. Hur märkte ni av det, att ni var med och gjorde det? Alltså, dels så märkte vi ju att internet var ganska litet för vår egen del. Om vi hittade någon person i USA till exempel som var verksam på nätet, så var ju det superlätt att få kontakt och utbyte. Det var ju jättelätt att få göra intervjuer liksom, mm, via internet om man hittade rätt person som ville samma sak som en själv. Så att på det sättet så märkte ju vi av det verkligen. Sen så mejlade ju folk in och sa, ville berätta dem att de hade hittat sin klick i oss. Och att vi också hittade folk som kunde bidra med material till tidningen via de personerna som mejlade in. Ja, det var någon från Hälsingland då? Mm. Ja, Elin Unnes, ja, dök ju upp som brevskrivare och praktikant. Hon har suttit hemma och lyssnat på sina stenplattor typ. och älskade liksom att Darling kom ut och hon hittade... Liksom en, ja, men hon hittade sin tillhörighet. Hon hittade några andra som lyssnade på musik och hade en annan linje än andra. Vad hände med henne sen? Ja, nu är ju hon författare och odlare. Mm. Har en jättestor plattform. Poddar och gör allt möjligt. Mm. Alla människor som jobbade på Darling kan jag säga, de har ju... Eftersom vi var så små när vi startade så var det ju också väldigt lyxigt sätt att växa upp i en arbetsmiljö. Alltså vi fick göra precis vad vi ville. Det var ett drömprojekt. Efter det så blev det ju väldigt svårt liksom att hitta någonting som var lika roligt. Så att jag har märkt liksom att nästan alla driver ju egna verksamheter och fortsätter att hitta de här kickarna som är så här, det egna projektet, drömmen, det roliga, det intressanta. Alla sitter i så här små källarhålor och gör radio eller är frilansare eller författare. Eller... Ja, för ni var väl lite som egenföretagare? Redan då? Ja, det var vi väl på ett sätt. I och med att de inte hade några synpunkter på tidningen och att ni satt där tillsammans. Men skulle du kunna beskriva hur de här arbetsdagarna såg ut? Ja, men det var, alltså det var inte jättekonstigt. Vi kom väl dit på morgonen och så... satt vi vid våra datorer, vi pratade inte med varandra, vi chattade med varandra. Det fanns ett jättehäftigt chattverktyg som hette Pärl. Som också såklart, eftersom vi var de vi var, inte var det mainstream chattprogrammet som var ICQ. Utan Pärl var så här lite häftigare och funkade typ bara på Macintosh till att börja med. Så att det använde vi. Och så gjorde vi våra grejer, hade typ möten via Pärl. Ni två alltså? Eller ja, vi två. Sen så satt ju andra i huset som också kunde vara med. Liksom. Men även Britta och jag chattade. Alltså, vi satt mitt emot varandra, men vi pratade inte med varandra. Utan man satt med sina lurar på och lyssnade på musik eller gjorde någonting annat och chattade. Och så skrev vi texter och hittade på saker och la upp det, eller jag vet inte. Och så satt vi där hela dagarna. När det blev dags för att gå hem så gjorde vi inte det. Utan vi var så här, ska vi äta middag tillsammans? Så gjorde vi det. Och sen så... gick vi hem till varandra och tittade på tv. Så att de här arbetsdagarna eller tillvaron tog ju aldrig slut. Och den började aldrig heller. Liksom, utan det var en evigt pågående. Lite sektartat. Ja, men det låter ju otroligt svårt att börja på ett annat jobb efter det. Ja, men exakt. Sen vet jag att du var med och startade något som kan vara den första bloggen. En av de första bloggarna i alla fall. Som inte kallades alls för det då. Nej, vi hade på Darling så fanns det ju dagbok på internet. En fiktiv dagbok. Det var en person som skrev om sina dagar. Lite hittepoet. Men den uppdaterades och fungerade väl i princip som en blogg. Man kunde inte kommentera under den, tror jag. Men det var varje dag så kom det upp nytt material. Och det fanns några flera sådana sen? Ja, exakt. Det blev ju så himla populärt med den första. Så att då var vi 4 eller 5 stycken, tror jag, som hade dagbok på internet till slut. Vad hände med det materialet då? Vet inte. Alltså våran Darling-server kraschade. Så att jag tror att allting bara försvann. Vi försökte hålla det pågående ganska länge. Men allt det här materialet i alla fall. Papperstidningarna finns ju kvar någonstans.
Ja, på Kungliga KBH biblioteket. Fall. Men det här på nätet då, finns det du har det inte sparat någonstans? Nej. Eller? Det finns en död server någonstans. Ja. Hur känner du inför det då? Nej, men inte det hela grejen med nätet. Att det är lite förgängligt och att det kan få krascha och att det inte gör så mycket. Och att det är så himla härligt att folk kan minnas vad det var. Och att kanske de skrev in en fråga och fick ett svar som de skrattade lite åt eller tyckte var klockrent. Eller... Jag vet inte. Jag tycker att det är så här skönt att inte allt finns kvar heller faktiskt. Ja, jag har ju läst ganska mycket. Jag kan ju avslöja att det finns en hel del i Internet Archive om man går in och klickar runt. Ja. Så finns väldigt mycket sparat. Och jag tycker att det som känns väldigt så här specifikt 96 eller vad man säger är att ja, men till exempel textlängderna kan vara hur långa som helst. Ja. För internet tillät ju det. Det är inte korrekturläst alltid. Det är liksom en annan typ av prosa kan man säga. Som är lite mer så här, det som blev bloggprosan senare. Att man kunde skriva på ett annat sätt. Jag tänker att det nog var ganska stor skillnad på texterna i tidningen och på webben. Ja, det vet jag inte. Men jag tror att texterna i alla fall skilde sig från andra tidningar. Eller liksom, för en del av det vi ville förändra, det var ju liksom tilltalet till... Vi ville nog vara ganska slängiga liksom, och inte så korrekta eller så. Så att jag tror inte att det skilde sig supermycket i tidning. Ja, det var nog mer korreläst kanske i tidningen, men inte tilltalet. Men när du blickar tillbaka på det här, bara det här med att ni sen går ut nummer på nätet. Ja, hur ser du, på det? Liksom? Varför gjorde ni det, tror du? Liksom? Nej, men det var så vi trodde att det skulle... Det var så vi trodde en tidning var, även på nätet. Mm. Vi var inte så analyserande, eller vi hade ju ingen plan direkt. Vi gjorde ju bara för att vi kunde, för att det var en möjlighet. Jag var lite inne på det här med communitybyggandet, för att du blir uppmärksammad för Darling än idag. Ja. Hela tiden, antar jag. Liksom. Ja, faktiskt. Alltså, det är nästan varje gång jag ska träffa en smart person och jag ska presentera mig så är jag så här, hej, jag heter Marie Birde, bla, bla, jag är journalist, bla bla. De bara, åh, jag kommer ihåg dig sen, Darling, du räddade mitt liv, typ. Mm. Du var du som fick mig att inse att världen var större, typ. Jag bara, gud, har vi gjort det här? Mm. Alltså, jag ska säga att jag är ju bara en pytteliten del av Darling. Vi var ett kollektiv liksom, som jobbade tillsammans. Så jag hade då möjligheten att jag fick ju lyxen att sitta på en position som kanske lite ledde in oss i en riktning. Men det var ju att vi var så många roliga människor som fick det att bli bra. Men hur tror du att folk minns det så väl? Varför tror du att ja, det är så? För vad att var det som ni gjorde egentligen? Det var ju något annorlunda. Det var ju någonting som ändå bröt gränser eller bröt ny mark. Liksom, som pratade om nya ämnen och som var ganska gränslös på sina sätt, tror jag. Vi var inte rädda för att vara ganska oförskämda, tror jag. Extremt raka. Alltså, det var ju många svar till läsarna som inte var så inbäddade, vill jag minnas. Men kan vi säga att jag läste ju Darling. Jag uppfattade som tonåring när jag läste Darling att det här är en tidning främst för tjejer. Mm. Det var liksom min uppfattning. Men den är så himla bra. Mm. Och dessutom finns det så lite att läsa på internet. Så jag läste ju allt. Ja. Att så här, konkurrensen var väl ungefär som i tidningshyllan. Det fanns inte hela internet. Nej. Som det är idag. Liksom. Nej, men sen så, alltså, vi skrev ju mycket generella saker. Jag tror att det var jättelätt för killar att hitta något spännande att läsa kring. Ja, men som du beskrev det här med hur funkar ett kärnkraftverk. Exakt. Men hur gjorde ni det då? Hur gick ni tillväga liksom, för att undersöka det? Vi åkte till Barsebäck. Hela redaktionen, faktiskt. Ja. Ja. Till att börja med. Och gick runt? Och... Ja, nej, men vi frågade om vi fick göra ett reportage. Och så åkte vi dit. Fick sätta på oss skyddskläder. Och gjorde intervjuer. Och så vidare. Men det här tycker jag är ganska intressant. För jag har ju pratat med ganska många internetpionjärer. Ja. Och jag tycker att det finns en gemensam nämnare i det här med att man har en idé och bara gör det. Ja. Och det är även människor som har jobbat med kablar eller kod. Ja. Att det här avståndet får inte vara för stort. Det får inte finnas för många mellanchefer eller nivåer. Liksom. Nej. Hur känner du inför det och även när du tänker på hur din karriär har varit efteråt? Ja, jag är ju fortfarande extremt svårt för auktoriteter. Mm.
Så att, och jag försöker ju hela tiden hitta mina egna projekt. Det är ju så min karriär har sett ut. Liksom, när jag inte har något roligt projekt, då går det ganska dåligt. Men så hittade jag på något bra. Jag hittade på Stil i P1 bland annat. Som har blivit också ett klassikerprogram. Liksom, som handlar om mode. Fast ur ett kulturellt ursprung. Det var ju kul. Underbart. Det var också så här, lite samma stämning på den redaktionen. Att vi hade ett huvudtema och så bara gick vi ut och gjorde lite vad som helst. Och man fick göra det själv. Ja. Men om man ska backa lite till Spray då. För att nu har du beskrivit hur Spray är på uppgång. Och så de hade den här hela enorma mängder antal redaktioner och tidningar. Ja. Men det slutade ju gå bra ett tag där. Ja. Och så kom det, jag tror också att en aspekt var det att det kanske kom in folk som hade jobbat mer traditionellt. Mm. Som kanske var så här, alltså vad håller ni på med? Kids, typ. Vi kanske ska styra upp här. Det är ganska många ben här som inte bär sig. Hur tänker vi kring det? Mm. Tror jag. Och sen, när det gäller själva företagskulturen och sånt, märkte du av någon skillnad där? Ja, jo. Alltså vi var väl ganska mycket i en bubbla som vi sköt oss själva hela vägen. Men absolut så krävde väl folk liksom att vi skulle vara på plats på ett sätt och delta i möten på ett sätt liksom och så efter ett tag. Och att det även började knorra som att vi kostade pengar och så vidare. Påverkades ni av det på något sätt? Eller? Nej. Nej. Men jag tänker så här, folk som åkte rullskridskor på jobbet då? Gjorde de det även 98-99? Nej, det var ju bara där i början när också alla var liksom 20-21 liksom, och det var den stämningen. Sen så blev ju folk började se normala ut, höll jag på att säga. Men de hade på sig corporate-kläder och det blev ju mer corporate. Vi flyttade också till större lokaler där vi också delades upp liksom, i olika avdelningar. De vinstdrivande satt på ett ställe och vi andra satt i ett hörn. Liksom, alltså så. Så att det blev en tydligare uppdelning. Och det blev också, man märkte väl också att Spray kanske var tvungen att välja linje. Liksom. Ska vi vara ett mediebolag? Ska vi satsa på våran portal? Mm. Och våran sökmotor? Eller vad är det som vi är bra på här egentligen? För vid den här tiden var det också väldigt mycket fokus, åtminstone i media, om de här pengarna. Mm. Och att de här börskurser som bara stiger och stiger. Liksom. Exakt. Hur påverkades du av det? Alltså, det var liksom ingen som riktigt, vi pratade aldrig om pengar eller vi var inte intresserade av den typen av framgång på något sätt. Alltså, det var klart att det var jättemånga på Spray som var med från början som hade fått optioner som det ibland snackades om hur mycket de var värda. Oj, idag är de värda 50 000, undrar om vi ska sälja dem. Men det var ju ingen som trodde att det var toppen, utan alla var så här, nej, det här är bara början, de kommer bli mycket mer värda. Men det var inte heller viktigt. Vi var också så himla unga, liksom. Det spelar ingen roll liksom, om man hade mycket pengar eller lite pengar. Det viktiga var att man gjorde någonting som var kul och viktigt. Men du hade själv aktier, eller optioner och aktier? Ja, men lite senare. De var inte så lukrativa. Och det var ingenting. Alltså, jag köpte och sålde typ för lika mycket, tror jag. Brita köpte väl lite i alla fall? Ja, hon var ju tidig, så att hon hade optioner. Och hon behövde en lägenhet, så hon sålde och kunde kanske in. Hon var väl en av dem som faktiskt lyckades göra en bra affär av det. Men såg du några runt omkring dig som blev miljonärer? Eller som... Ja, men gud, alltså, det var ju jättemånga som blev det. Alla Jonas Svensson och alla cheferna cashade in såklart. Att det är jättemånga från spraytiden som har mycket pengar nu, absolut. Mm. Men sen när själva kraschen kommer då? Minns du den? Liksom? Alltså jag minns ju att vi blev inkallade till en bio där det talades om att nu är det nya tider. Och vi blev ju sålda till ett tidningsföretag som heter Egmont. Jättemånga fick sparken. Så att det är klart att det märktes av.
Ja, hur kändes det då? När man gått från allt är möjligt och vi köper in hamburgare till... Ja, men det där var ju också... Alltså jag vet inte... Det är så svårt att förklara, men vi satt verkligen... Vi var ju i våran darling-bubbla. Det är ingenting egentligen spelade någon roll. Eller vi inte var... Vi var både delaktiga och inte delaktiga i allt det runt omkring oss. Och så länge vi fick hålla på och göra det vi tyckte var kul och viktigt och sprida darling-anda liksom, så var det ganska obrytt vem som stod bakom det eller hur många vi var eller hur få vi var eller så. Ja, för ni säljs ju där, ja, 2001 av Egmont. Till Egmont, ja. Ja, och vad hände då? Hur påverkade det ert jobb? Ja, då fick vi... Nej, inte så mycket. Vi fick flytta till en källarlokal på Bondegatan som vi hade hittat själva. Och så fortsatte vi att göra tidning. Nu så här, med tidningsmakare som var så här... Ja, men ni kanske ska tänka på ett omslag. Eller jag vet inte. De kanske hade lite mer åsikter. Och jag blev skickad till en chefskurs. Det var väl den skillnaden, kanske. Men jag tror att Dahlin skulle kunna bli en annan tidning om ni hade börjat med att gå till ett förlag och säga, pitcha er idé, det här är vår idé, och så säger de, ja men det här är bra, det här är inte lika bra och det här kan ni ta på. Ja. Absolut. Jag tror att det ganska lite av innehållet hade funkat i en tidning på den tiden. En vanlig tidning. Så just det, det jag försöker fiska efter är lite så här, internet här. Ja. Vad tror du det betydde för... Ja, men... Själva innehållet. Ja, det betydde ju absolut att vi fick ut det som fanns inne i våra huvuden. Absolut. Och hur tror du det hade varit om det hade gått till Bonniers? Eller Bonnier, ja, men de hade ju inte velat ha med oss att göra, helt klart. Mm. Det tror jag inte. De hade nog inte sett möjligheten eller förstått ens vad vi ville göra. Så internet var ju våran kanal, helt klart. Sen så tycker inte jag att vi hade jag tycker inte att vi hade revolutionerande idé. Alltså det var ju inte jättekonstiga saker som vi satt inne på. Det var ju bara det att vi... Jämfört med Frida och Veckorevyn så var det ju helt annorlunda. Ja, men det är ändå så här, prata om subkulturer, det är ju inte jättemärkligt, tycker jag. Nej. Tycker jag fortfarande inte, men på ett sätt var det kanske det. Ja, men alltså, jag vet inte om du har läst tidningen nu i efterhand eller bläddrat i några nummer. Så här. Ja, men hur ser på det då? Ja, men exakt. Jag tycker fortfarande, det är ju kul att titta i den, för det är fortfarande, jag kan fortfarande vara så här, oj, skrev jag om det här? Gud, vad intressant det här är fortfarande. Mm. Det är väldigt bra idéer som är nedskrivna i tidningarna. Om vi tittar idag då, hur medielandskapet ser ut. När vi gör den här intervjun så är det december 2019. Ja. Vad är Darling idag? Ja, alltså vem gör Darling idag? Eller finns Darling? Om man Darling läser den, var finns den? Ja, men exakt. Jag tänker jättemycket att till exempel Clara Henry, en YouTuber... Mm. Hon är också internetpionjär faktiskt. Ja, men jag förstår det. Eller liksom, hon använder den nya typen av verktyg och sin egen röst på exakt samma sätt som vi gjorde, tror jag. Mm. Vi hittade ett sätt att nå ut och vi gjorde det till fullo. Mm. Hon är den typen av människa också. Hur ser du på förlagsbranschens roll? Deras... För att nå ut och Veckorevyn och alla de här tidningarna liksom. Men de gör väl sin grej, eller de gör ju sin, de traditionella tidningsföretag, jag vet i och för sig inte vad de håller på med riktigt just nu, för att de verkar inte som de vill göra tidning och jag vet inte riktigt vad de är bra på annars. Så deras roll är väl bara mest förvirrad just nu, skulle jag säga. Sen så, bara i nutid så har du skrivit en bok om programmering. Ja, eller hur? Så du har ju gått så här hela varvet runt, kan man säga. Kan du berätta, så varför vill du göra det? Ja, varför vill jag göra det? Men jag tänker så här, att när jag satt där på Spri och hade alla möjligheter och alla de här superduktiga teknikerna runt omkring mig och så här, hade kunnat
vara med och bidra liksom, till en förändring tekniskt, så hoppade inte jag på det. För vi hade, var så fokuserade på att göra tidning eller innehåll. Och så har allting bara pågått. Och så tänker jag så här, gud, jag missade tåget då. Men jag kan, nu känns det extremt viktigt när allting är uppbyggt kring kod. Hela vårt samhälle. Vi har, lever i en kultur liksom, som är grundad på kod. Eller programmerarnas idéer. Mm. Jag måste ju veta vad det är. Jag måste förstå liksom, vad det är jag missat. Och det tror jag är jätteviktigt för alla. Mm. Det är jätteviktigt för alla helt enkelt. Om du tittar tillbaka på spraytiden då, hade du kunnat göra något annorlunda om du hade kunnat det, tror du? Jag borde ju verkligen ha lärt mig att koda. Mm. Och gjort Darling själv ännu mer hands-on. Absolut. Jag tänkte fråga, när du blickar tillbaka, nu har vi liksom pratat en stund här om Darling och allt som hände och den här tiden, så här, hur känner du liksom sammanfattningsvis inför allt du gjorde? Liksom, Darling och hur du har blivit ihågkommen. För det kommer ju upp hela tiden. Liksom. Ja, men exakt. Jag är verkligen så tacksam över att jag fick vara en del av den tiden och fick den möjligheten att nå ut. Mm. Jag har ju fortfarande inte fattat exakt vad det var vi gjorde, faktiskt. Men blir tårögd varje gång någon minns. Och tycker att det var viktigt. Mm. Någonstans börjar jag förstå att vi gjorde någonting som var viktigt. Och det kanske jag också kan säga. Nu kan jag börja se det på nya generationer. Liksom Sara Larsson som obryts står och talar om feminism. Mm. Liksom, det var ju inte möjligt att göra det på samma sätt för 25 år sedan. Och där vill jag ändå så här, tro och hoppas att vi byggde en grund som är helt självklar nu. Det får bli slutorden. Tack så mycket, Marie Bird. Ja, tack så mycket, Jörgen.